Hej, Anders heter jag, jobbar på renhållningen Trollhättan Energi. Från och med 1 juni kommer vi införa papperspåsar i hela Trollhättan. Det innebär att du kommer sortera ut ditt matavfall i en papperspåse istället för en plastpåse. Anledningen till detta är att papperspåsen är mycket mer miljövänlig än vad plastpåsen är och att den går med i rötningsprocessen när man tillverkar biogas. Det innebär att vi kommer kunna tillverka mycket mer biogas till våra sopbilar och bussar i stan till exempel. Papperspåsen fungerar så här, du ställer den i en hållare. Syre tränger in, fukt tränger ut, maten torkar och blir mer luktfri. Så alltså, från och med 1 juni kör vi papperspåsar i hela Trollhättan. Var redo!